själv liksom. Du, nu kan jag tänkte säga... Står jag här och bara... Om man bara ser honom så ser han ju lite stekig ut liksom. Men börjar man prata med honom så försvinner det här steket bort liksom. Helt och hållet. Alltså, Elin har ju alltid en tjej som jag vill ha liksom. Jag tror jag måste ha någon som ger mig lite motstånd ibland. Mm. På rätt sätt och kan intelligent tjej som kan utbyta någonting med. Inte bara liksom. Jag gillar att prata om kläder också, men inte 24 timmar om dygnet liksom. men liksom, jag har ju tänkt lite grejer runt Elin. Och hon kan kännas lite... inte hård ut, men liksom... Jo, hård kanske. Har du hört det innan? Ja. Att du... Nej, men att man är som man är. Säger vad jag tycker och gör vad jag vill. Och... Upplevs man som hård då? Att man säger som det. Ja, det tror jag. Till en början. Mm. Eller folk har upplevt mig så i alla fall. Men hon är ju inte det, för hon är ju väldigt mysig egentligen. Jag hoppas Elin kan visa mig lite mer mysig Elin. Är du en mystjej? Ja, det är. Hur mysig är du då? 1-10. 1-10? Mm. 11. Haha! Ja, men det är. Han ser ju bra ut. Alltså, det är ju ett plus liksom. Och sen när personligheten kommer fram, så han går, han rör sig, pratar, allt det där. Det är liksom... Det är klockrent. Ja, men det är så. Men det här är kul.